Vad är det? Daily, vad är det här? 66. Ah, min första gubbe som jag gjorde. Ah, det verkar vara account-baserat alltså det här. Okej, det är... Ah, det är account allting där. Kanske. För det här är liksom... Här ser vi 2 av 3 events. 14 av 20 gatherings. Det är liksom min andra... Min första snubbe är en warrior som jag testade lite grann. Okay. Die mode, så jag kan ändra om här. Die, så sådär. Ja, remove die. Nej, men... Det har varit det sparat nu, eller? Jaha. Det spelar egentligen ingen roll där, men... Okej. Så det, man kan ändra dice när som helst, liksom, så... Ja, vänta. Ska det vara vitt där inne där? Vi... Eller var det i... Jaja, skitsamma. Karta. Här, dit ska vi... Vad är för attack? 1. Ricochet. Bounce your axe off multiple foes. Okej, men det är som en yxa man kan slunga iväg med andra ord. Det var en bartender. Det var ju trevligt. Och det är ju faktiskt lördag nu idag så till mellan... Nej, skitsamma. Dire Boar, Owl Griffin, Sire eller Minotaur Bull. Ja, ska vi se här. Där, vad är det för attack med target? Ice Pounce. F2 tar vi där. Puff, och så skickar jag in på så här. Good show, good show. Jaha, inte F2 då. Vad är det för cooldown? Uppe i hörnet står det 30, eller att det är 30 sekunder cooldown alltså. F1, ja man får köra. Okej. Icy Pounce kör man bara typ kanske ibland. Search space. Så stämmer han ner en talon tror för fick jag bla bla bla. Ja, soulbound. Fett. Nu kommer nu använda attacker. Du ser tvåan här. Spirit Bait 66% unlocked. Ja, nu vart den helt unlocked. Okej. Lite annorlunda system. Sen kommer en tre, knappt tre. Spitblade. Du har spottat på dem. Spitblade, throw, spread, patch, and fire, warning, system, blitz, foes. Vad är det för coolan på den då? 6 sekunder, okej. Okay. Någon annan spelare. Grisola. Ja. Klick, någonting. 6. Healers one. Heal yourself and your pet. Sen kan du få andra pet. Eller pet. Har det kommit. Men alltså, heals igen som man kan välja vilken man ska ha till. Det här var inte mycket som hände. Men jag hör inte vid klockan. 8.63 på morgonen är det. Okej, så vi hittar någon pet någonstans. Eller pet, vad säger jag? Ja. Trofé-grejen. Ändå. Woohoo! Ja, det har vi en all... Där. Wow. Aj, aj. Där är det många här. Wow. Ja, det här var ju lugnt. Search. Okej, okay, event successful. 28 experience, 2 karma points. Oh, 1 mynt alltså. Ja, koppar eller vad det heter. Ja. Wow. Ett helt jävla mynt fick jag. Kom. The moose is loose! Det här tål vi inte. Annars var det. The moose is loose. The moose is dead. It's a dead moose. Rot moose. Och här har vi en spelare som heter Bank of East Asia. Det är därför ikon på skallen. Som en filmrull. Jag har ingen aning. Vad ska jag hit? Hurry up, Ido. I want to get to the moot before Kettle Keg Dreamer drinks all the ale. Ja, okej då. Hail Hunter. I'm the local leather worker. Ido's the name. Show me your kills. And I'll make him into trophies you'll be proud to show at the moot. Pricking, singing, and boasting. I love a good old-fashioned moot. Others save their parties for holidays, but I say everyday lives worth celebrating.
Hey Newt, look at this. Hey Knut, look at this impressive trophy. Indeed, you are skilled enough to defeat your prey, and wise enough to revere their spirits. You are worthy to join in this year's great hunt. By my own hand, I've brought the mighty worm Isormir. Isormir. He waits above in the plateau for one such as you to challenge him. The great heir Stegalkin watches over him now, waiting for the hunt to commence. When it is time, you and the others will go to the high ground, over the valley. There you will face Isormir. Isormir. Claim victory, if you can. Isormir. I can and I will. This is where my legend begins. Oh yeah. Have to smell it. See. Oh, whatever. Yeah. Company Ale on the Great Hunt. Det är kul på kartan, man ser liksom här vad jag har gått. Ja. Nej, är det, om man blir kontroll, nej, mina map, nej, shift där. Kan man trudelutta här. Det var, ja, så. Det blir lagom latch kanske. Så. Då är vi väl uppåt här då. What are you waiting for? Get up those stairs and join the hunt. Vänta, vad hände här? Bog jag direkt? Liksom bara... Det gick jag väl faktiskt. Jag slänger min lilla yxa här. Wow. Wayfarer Foothills. Jaha. What a hunt! I heard about your victory. Very impressive. Nej, men inte, jag tyckte på ett några gånger, sen tre en gång, två någon gång. Speciellt. An excellent beginning. Jag mest tyckte på ett. You know, a lot of folks around here have problems that need solving. A slayer like you could be a big help. Putting your skills to work sharpens them, and helping others wouldn't hurt your reputation either. Think of the glory. The glory of love. Solve them. Then we will see how my legend grows. Jaha, det är great. Okej, help us improve. Fun. Ja, det var väl fun. 34% difficulty. Nja, det var ett siffra. Story. Tre. Characters interest. Ja, vi tar en fyra. Submit. Ligger upp. Hatchet. Warhorn. Ja, det är sådana, men okej. Köper det, except my legend. Ja, fick jag en bag där. Där. Då klickar jag. Så, det här menar jag. Det sätts direkt in fyra, så att det står inte liksom mellan här vad vägen heter. Så såg jag på filmer från beta 1 och 2 att det var. Men så det här var en bra grej. Aha, man kan liksom... Ja, okej. Okay. Det här visar inte. Okej, nu vet man att man kan göra så då. Ja, men det funkar så. Dubbelklicka. Vänta, vad hände nu? Hon dual-wheelade grejen. Jaha, så att... men jag vill ha den så. Sådär, main hand. Okej, vad yxor. Inget speciellt där. 52. Nej,
koppar, antar jag att det heter. Hey, Agnar. Slayer of Isormir. If you want to hear about more ways to gain, this valley is a sacred but dangerous place. Visit the shrines to the spirits of the wild. You'll be tested by both our enemies and the spirits themselves. And look out for extraordinary chances to prove your courage. You honor us all by acting without being called. Mm-hmm. MO. Det är den effekten av kartan där. Det var en waypoint fast den är redan så att säga upptäckt. Ja, ska jag klicka till teleport liksom, det ser några meter framför mig. Ja, det ska väl vistas. De här gillar liksom att det blir så här små, en liten sån här mini kamerapanoreringsfilm insnutt grej när man upptäcker de här, eller ja. Och så vidare, vad är det här? Tasks completion 2% där. World completion 0% där. Ja. Aid people away from... Ja, just det. Kolla på läget här då. Jep, så kolla här. Trading post. Det är som, ja, AH. Wow, det var ju där för... Skalade. Trading post. Det här ser lite annorlunda ut faktiskt. Det är orders, listings, top supplied, top demanded, top traded. Orders, listings, top valued. Inflame. Ja, det måste vara Petra alltså. Show filters, usually by me, only show category, armor bag, the bag, submit, ser jag då för något. 10 slot, price, no, available, no. Next. 5 slott, men det var så här färg. Ja. 12, nej den där gör råd med, woho! Yes. Ja, det var bara den här roten. Men de bara ska köpa på skoj. Eller hur gör man då? Jag kommer köpa fler. Ja, 27 kan jag köpa. 13. Ja, kör jag. 2 stycken. Buy. Vad händer då? Har jag köpt dem nu? Ja, jag försvann pengar där nere. Så nu har jag tydligen köpt. My transactions. Nej. Ja, ah, pickup måste det vara. Ah, där. Hur? Pick up? Nej. Take all? Okej, så. Då öppnade min bag. Okej, där. 4, okej, okej. Wow, och sen. Sådär. Så 1, 2, 3, 4 slottar. Men sen kan man locked. Ja, det gör man väl med item shop. Men sen misstänker då att. Ja, det är ordet. Så är det ju. Med ja, item shop att man köper upp. Så 3 till kan man ha sådär. Det är bra. Det är bra. Så i alla fall. Bra. En till trading post, den här med vanlig merchant. Okej. Okay. Okej, okay, vi ser. Uppe på den här byggnaden så ska det vara sådana här... Vet du undiscovered vista. Där ser man att det skiner längst upp på taket. Så dit upp måste man alltså för att kunna, ja, upptäcka den. Jag undrar om man kan komma lite inifrån här. Eller... Nej, kan man inte. Det gör så himla mycket. Nästan andra är super. Ja. Okej. Okay. Så man kommer dit. Säkert från berget bakom där på något sätt. Jag tänker mig. Wow. Eller? Hur 17 ska man ta sig dit? Upp. Nästan! Jag visste, jag var typ förut på det här. Raven Egg. En till Raven Egg. Vad är detta? Arnold är spridits of Raven på något sätt. Jaha. Okej, bra. Vad? Nu man ska ju... Examen. Please take back in the roost.